Hej. Woman, the man. Tjena. Hur mår du? Hungrig som fan. Är det så? Jävligt hungrig. Ja. Jag har inte ätit någonting sen i morse. Ingenting? Nej. Du ska inte äta något? Jo, jag ska äta lite nu. Lite torra riskakor eller någonting som gör att du kanske torkar ut till? Jag ska äta lite karbolin faktiskt. Okej. Okay. Med pyttelite vatten. Mm. Lite som vitargum. Mm. För att fylla upp lite? Mm. Men jag försöker hålla magen tom så att den är ny. Så att den är snygg. Mm. Får vi se på magen då? Ja, ska. Så där ser man alltså ut om man är skottskadad. Riktigt bra. Så jag har torkat till lite grann här innan efter förbedömningen. Ah, ja. Jag tyckte att du var jättebra. Jag har aldrig sett dig så bra, vill jag säga. Det skrev också tidigare idag. Men du kan ändå bli ännu bättre. Ja, absolut. Det tycker du nästan känns som att det har blivit nu. Ja, jag tror att jag torkar lite till. Ja, faktiskt. Och sen tänkte jag mixa med lite hantlarna och grejer så att få in det ordentligt i. Mm. Jag tror att jag kan torka lite till. Mm. Till en timme. Mm. Vad tror du om dina chanser? Det var tufft, jättetuff klass. Utifrån särbedömningen någonstans mellan 3 och 5. Mm. Troligtvis 4-5 utifrån särbedömningen. Mm. Så. Men jag är nöjd med formen. Mm. Och, om man kommer in i sin bästa form någonsin som det måste vara för dig så ska man nog vara nöjd. Det var ju som sagt en jättetuff klass. Jag hade det ungefär 4 skulle jag säga. Det är hugget och stucket mellan Ali och Fredrik tycker jag på första plats. Mm. Sen har vi kanske Kastra eller Robin Persson. Kastra är ju jätteslicead och jättehård. Mm. Och så har vi dig då. Det sköna med dig, Homan, att du är så muskulärt komplett. Men det saknas bara lite finish. Mm. Sen är nog det ända fram i kaket. Mm. Så det är nästan du snart här. Mm, det är bra. Efter så många år. Har du slitit lite hårt den här gången, vet jag? Ja, jag har dietat väldigt länge. Ja. Och nu vill jag kanske bli hela vägen till fitnessfestivalen. Mm. För att se om Ove kan övertala mig. Mm. Det är 10 månader nu. Mm. Så du har dietat? Ja. Då får jag ställa en fråga. Ja. Jag hoppas du inte blir sur nu. Ja. Men varför blir du så jävla fet off-season? Jag var inte fet av season. Jag har varit i bra form sedan i slutet av februari. Ja. Så att jag dietade inte 10 månader för att jag var fet och behövde. Utan det var för att jag skulle vara i form i april. Okay. Mars-april. Okay. Så att sen har jag ju fortsatt dieta för det är ingen mening att gå av dieten. Så nu var det SM. Sen blir det USA den 15 oktober. Och sen förhoppningsvis nordiska. Mm. Kanske. Kanon. Igår kväll så när vi på både hade vårt 30-årskalas så var du en av våra mest bejublade gäster. Mm. Där du faktiskt gjorde ett fantastiskt poseringsframträdande. Jag tycker det var jävligt modigt av dig att göra det kväll innan SM. Jag kände att det får bära eller brista. Ja. Det var, ja. Jag tyckte det bar rätt bra måste jag säga. Ja, det gick ju bra poseringsmässigt. Sen hur pass det påverkar liksom idag. Mm. Och var vaken och gå upp till 11-12 på natten. Och det visade sig. Men jag tycker det var värt det. Mm. Det är okej. Ja, kul. Ja, jag tycker det var jätteroligt att få göra det. Mm. Tack för det. Mm. Möjligheten. Mm. Ja, men det var jätteuppskattat. Och det märkte du själv. Det var bland de 50-300 personerna där i lokalen. Så var det ingen som inte skrek i sitt gillande. Nej, det var väldigt roligt. Kanonbra. Ja. Det ska bli kul att se din posering också nu här under eftermiddagen. Ja, det blir lite annorlunda kan jag säga. Okay. Det blir helt annorlunda. Så. Du har inga jeans på den här gången? Nej, inga jeans, inga attar. Framförallt en helt annan musik än vad jag brukar ha. Mm. Kul. Utan att avslöja för mycket. Okej, okay. Spännande. Vi ska hålla ögonen uppe. Topp. Lycka till. Tack så mycket.